Jessica, we tossen ze in de room. We hadden weer dan kans gehad om goede dingen aan rugs te doen. Bijvoorbeeld, ik heb ons gehad, naast tot je arm. Je hoort ons in de room. In de jongen, we hadden gehoord dat Tamin dan zo'n wissels gehad van de naast tot je arm. Gewoon een beetje van het huis om hier just onder haar naar. En Elvin dan hier voor jou. Ik was zo wat aan het huis. Vid Horto, jag har nämnt om räntorna som fiskehandling ska uppfylla. Och här fiskehandling var det ju just när apparat och kundade att räntor var kört där by Skalavottnet och så i Sore. Jag tror att jag vet just det tonen som hörar så ut i Skalavottnet och en annan fiske av fjärsen och öppna i vid. Och här var det här en där män som var i blött och allt sutt ui þessar röndina er að skapa hérna elvinu færjum. Ég tykk við sé að það er að hugsa fyrir sér að það ber til að skapa svona ekki výrir og svona ekki arbeidspláss og hérna framtíðar eling som man fyrir að suttja. Men það er lett að lauf og sval og svona pengar ui þetta er. Og það sjáum kannski ekki vinningin, men það höldum við sjónar og om allene. Det är en tal som jag känner det här fru initiativet till att man är utan drigen av en hoa som inte alltid bär er ett avkast. Fiskehandling stod som fyrdes ner och så vi och vi så kom och här personer in och här är det alltså Pappmöjn Hans och Ottfröjör. Så var det två av dem. Nu är det så att det kan vara som vi Bjarne nämnde, som har ett AHO att halta fram. Men vi har alltså byggt av talenterna som heter här steg i fyra, bojare. Och Bjarne nämnde så när hon gångna, men den linjen som jag har tecknat upp här på en hovvis för mångterna av lax som är allt på utflottet färgen som jag ser att det först. Vi får se noen bare nekker aktører, men lyd til vinninger, lyd til framløsene, nekker løs. For at hems var det så da kom på 2000 tons. Da ble sagt at det først og fyrene kom helst ikke bedre var enn 12000 tons. Først og hems nå så så vi 20 tilbore, jeg skrev 5 tilbore. Bjarne nevnte tjeje, tror jeg ikke, det er sikkert rett som han sier. Men da kom Snekksjuka, her kom en nødvendig høttene inn. Elvene var om å være en kott av Festival Hemsnån, og det var tro på det å skaffe Futsjink. Det var ikke en som heier til Futsjink som skulle til, og bankene hørte seg om det ikke av, og det ble ikke riktig til. Da vi var inn, var så større. Men så kom inn, så spekler fyrer seg med landet vi stole som var ta ena krona för kvart mål som man sett i tjeck. Och så kvart som vinnan vax att så började jag att göra sin drafs här. Och ett av tygörsböje, ta myska tygörsböje som Bjarne var näckligen jag. Ta ELA kom i färgen. Körde jag att man fick en öjlöst ratta nivån till framdagsnivån. Och så kom det mycket av sin nära kibane som i det var nekk som vi hyldte at her var trobult av suttjan, det var ond for rammann, hævast, man fikk hana nødja lovgav. Det var ikke, nu var det sjåvur, ekkliga, nekk vi ut i tilgangene her i 2005, da vi drømte å skaffa nødjan pening til vinna, fjenterøysa vinna. Men det var lettare sagt enn gjørst. Vi tatt i bruk for 30 millioner for at vi hadde enderskapa, eller for at røysakka under støvna, og det var øyelig trobult å få kapital. Og i det er det således at vi alltid at det er truttet iveskrifter som jeg vil si har vært grunnleg i 4-2 menning som vi da har haft jeg sier sørst og 15 årene. Det første er den første veterinære kipanen som Bjarne grønte jeg om som grunnte jeg fra. Og nå har vi bare nevnt noen punkter her, men nokkur höfuspunkter som har haft stora tydning till detta är att det är en argängor och en älarjag för en fjör.
og at du ikke lov at flyta fisk i middelen fire. Fiskur skal føre spøyne til tøk og i lokka er i vant. Kvilt middelen argentjer og høy krøv til kibaner som har litt. At det er tøyde ankel sett opp. Jeg ligger rettelig at jeg at han fri alt her. Men han har vært en tøyende pastor av grunderland fire endrøsingsene. Så vil det passe det at det har vært tver ærer øyelig at tøyende grunnsjøringer fire. Vi har røst opp så vel i elven i sørste og 15 årene. Det neste punktet er høy konsolidering av vennene. Konsolidering tar man inn i vi at vi har kunnet tilpasse oss av frugen initiativet ved å kjøpe opp og legge felles sammen, så vi har kunnet finne en sammenhengende viruskjede i vindene som er effektiv. Vi får nekk på styrk for en utrørste krone, så vi har kunnet kjøpe opp, og så vi har slått ned kjøpe opp. Det er ønsken alle fyrtige høymen som har så lenge viruskjede som vi har i Bakkafrost. Og vi har den høyeste graden av konsolidering i høymen. Det er øyelig en stor flyting hos Norge. Nå tenker vi i Norge og i Chile, så er det færre og færre fele som sitter i alle framløsene. Og det er det således at en 12-14 av de største feleene sitter vi 30% av alle i alle framløsene i høymen. Og det blir større og større. Man har vært som dømes framløyer en 400 000 tonn som varer, og tar kjøp opp og kjøper smarige aktører alle døgnene. Og det er det samme vi hyr noen som er topp touchlista. Og dette er en av forstrekene som skal til, for jeg kunne kjøpe seg vel av økene og styre løyfløyen. Det tredje til er etter vi lytter vei å sprøye mellom fjellet og mellom økker. Så det som vi tar å kunne kjøpe opp med følgen, så synes vi at det er rymelig rundt litt. Det er ikke så nekker aktører som er blandet i som økker. Og det er vi kjørst at det går vel til å samstarve og avmarske ivelatt med mellom økker. Og det går til å skifte om økker. Glemme skifte vidt Gøte og Vestmann om før det er siden. Så det er at det grønne øyne er nesten sammenhengende nå, kan man si. Og det blå øyne er bedre sammenhengende enn det vi er. Og så har vi øyne haft en effektiv løyveskipen og sunderskilling av øyne. Nå har vi etter her i grått og tis og bakkafrost som vi er løyvesavere i Sore. Det er vært for farming, men det kjøpte vi så for en annen siden. Så hatt der er en stort kjøkkenkong til hans parten. Hvad gør vi så i det? Jo, hvis det er simpelt sett opp, så kan man sige at hvis det er ikke akkurat fele, så er viruskjeden til akkurat således at vi begynner ved å kjøpe fisk fra kjipen. Hesefølgen har alltid det, hvis noen kvakkerverk som det går rydtjå, lander, så fremløver vi mjød og lyse, som så er fremløy til alle føgger. Dette er sjående til som fisken etter og som blivet til en laks. Så har vi da småstøyer, og til som ikke kommer vi her til at vi nå øsene har ekne løyfisk av virkjøttene. Og her vi fremløyer vi selv til genene som er grunnlaget for laksene, som de føreske laksene som vi bruker som kjeldene. Vi er ikke kommet av alle tog igjen, men til mer av lånene om en 2-3 år. Så er fisken alder opp til 6 kilo. Han vil krutur og framløyter til litt av høyre. Dette er øyla simpelt sett opp den viruskjeden som vi arbeider i. Hvis vi tenker et døme, så kan vi si at det kommer til årsversk. Hvis vi holder dem til sånn viruskjeden, det er fagreberg her oppe, så kommer han inn i svartskjeftet, så det ser svartskjeftet ut. Svartskjeftet er en liten fisker, og ikke vel egnet av framløyter til mattene. Han veier vanlig å være en 800 gram. Og framløyde han til mattene, så fanns det en urstykke som sværer kanskje til en 25%. Det vil si at har du 1000 kilo, så er det 2,5 kilo av litt nær i høyre. Da vi så framløyde vi gjør det lyse på svartkjøftene, så til fagord, og så vi har gjort noe,
så får vi en örstök och ivit till lax som svärar till att det som kan ätas till mattna blir tvåfald. Till en parter av ösning att du borde ligga sövande så att ta vid framlöja lax så får vi en högre örstök till mattna av laxen än man färre svartkjöften. Svartkjöften är det omlai 25%, men lax är det omlai 80% som kommer till mattna. Så hvis vi får ett lilla svartkjöften in så får vi tvåfalda till mångna som vi framlöja till mattna. Vi framlöja när vi skapar och gissar virkedjan en årsverk och här är inte vajdare och tärtjänast när det bara vajlöjs ärligen. Så gissar virkedjan är omlai 1000 årsverk. Här är det att vi ska titta på virusökningarna tar vi fackraverk kommer in och vi ska se att nu landar han 3000 tons av svartkjöft. Så köper vi den där fisken från Fagraberg 4, nu har vi sett 5 miljoner som ett döme. Det här passar sig för nog så väl, att det spelar till kanske en på värdegrån och ett döme knall fjärs, 3 kilo. Men nu prusen sin lagre, han är väldigt här uppe. Så framlägger vi alltså 3000 tons till mjöl och lyse och få en av så många kursultöj, en tjänst och 3000 tons, vi har sett dömen, som gör vi på 8 miljoner. Det här är så framlagt till 5 år. Nu är det blivit 500 tons, då är vi tillsätta ära ravarer som majs, kvajti och så vidare. Så framlägger vi detta här till lax och nu blir det så här 1300 tons när jag svarskjöft eller 300 tons av laxen. Och nu är vi blivit 120 miljoner. Så vi så framlägger till lite navörer, parstvist, och blir en tryggare av laxen så vi alla vill framlägga till lite navörer. Och två tryggare blir sälj som höjdlaxer. Nu är vi hackat på 25 miljoner. Så i stotten, på att inte simplificera, så kan man säga att när vi köper 3000 tons av svartkjöften så blir det till 100 tons av lättnare vörer som kan ätas och vi hackar över 5 miljoner på 25 miljoner. Och detta är färdiga som kan man säga jöknen till förrsk och viruskjöterna som vi har i fällan. Så detta är maten som vi ökar viru på. Vi har några la virusproteiner som vi hacka till A-virusproteiner och ökar oss i mångna av mäten till hajmen. Då vet ni vad ni gör ner. Så kan man säga att det som vi fåst vid i färgen och i vackarfrost det är att framlöja proteiner och mät till hajmen. Då vill vi tvära om man till en restriktion på innan här att få kunna byta så är det ofta så att vi kunde välja mittlen till dömes av en gavan buff och då gör det kan det vara en oxastöjk eller det kan vara kullingor eller det kan vara laxer. Väljer vi laxen så har han haft en fjärrfaktor på 1,2. Det här märker att det är 1,3 till fjärr brukt till att framlägga laxen. Väljer vi buffen så är omlai 4-20 kilo brukt till att till få han levera. Här är det så är det som man kallar för edible yield, alltså tandparsteren av visst ni djuren som bärer till mattna. För lax är det 80% tar vi flackarkärran som blir till mattna av laxen. För hinna djuren är så tar vi att immunat lagre. Och grunden till att det här kättar upp det är att ta vi tar som borardikt och en borardikt kan mäta vår framlösning. Ta hävd av tyttning att han ämarska i mångten av ravaren som är i höjmen till att framlöja till mattna till nästa 20-30 årene att hon är brukt så väl som tillbyr. Det är en parster av oss den här ST-mal, ST-hämten och har jag vet inte om och en parster av tog i snurrsjön, hur så kunde vi till framtöjene i höjmen tritja att det är något jag mäter till. Det är värre nämligen något jag mäter. Det är för lite jag mäter och vi tror ökningen av tälet av folk i hemmen så är det för lite jag mäter. Och då är det tydning. Hvis du har en avsamångd av protein och lyse eller olja är du först så nekt till matta som tillbör. Och det fjore som är brukt till nejtene och grusarna och höstnene det är som ravörnar som är brukt till fjore till tej som till lax. Till det som raver. Och väljer vi att bruka det lax så får vi 20 kilo av
mätvaro till förbrukaren. Men väljer vi att bruka det till heita kött, så får vi mycket 4 och 10 kilo. Så det är ej sen att det kommer till borardikt och till att röka till hemsmalen som öjtor att framlägga mera mät och heimen, så är laxor ett gott väl. Tänk vi ett annat öke som snur sig om CO2-utlatt och till hemsmalen som snur sig om att mycket om dalkinsna och om utlatt. Så är det så att hvis vi framlägger lax och vi äter lax, ja, men så vill 1 kilo lax ge ett utlatt på 0,8 kilo av CO2. Äter vi och ära varor så är utlatt rättligen en packre. Tänker vi så buffen, så må vi bara söka in i att så har vi ett utlatt som är 3-4 packre av CO2. Nu vill det ofta ta som att färger dalka så illa, vid att nekva CO2-utlatt och färger. Och då blir det ofta en frukt som när man tänker och sammanför vid tälliga föringar, till vid avsnitt fiskekip. Men verkligen tan, att det som vi gör i färger, till vörerna som vi framleder till heimen, till här vi skulle sammanföra vi, till oss nekva, till vid etiske tan fisken och till vörerna som vi framleder i färger. Vi framleder det till alla heimen. Och skulle vi framlägga mät till heimen i framtiden, så må CO2-utlatet döjlast per kilo litna vörer. Och här ligger laxor alltså rätteliga väl fyra i mån till dömes hvis man framlägger grus, som man inte längre behöver Danmark till dömes, eller nejdarkött, eller kan man göra det här. Så här är det också ett tydligt av mycket. Jag har ju sett som alla vet vilja minka CO2-utlatet. Det är alltså vi skulle äta bara lax. Och vi vet att tälliga fälts i höjmen och växer. I 100 vet man att det är 11 miljarder folk. Långt om 20 år så tar vi om att vi kanske röka i 8 miljarder. Så det är flera, flera folk som skulle leva på planeterna. Och vi är vid att vi häppna stå över i färgen. Att vi är inte på samma måte som 132,000 bønder som er avhengig av å framløye tobakk som ikke er borardekt, eller millioner av disse folk som framløye olje som heller ikke er borardekt, tog jeg at det er jo nekst i 2-utlatt. Men vi framløye en av vøren som er borardekt, som hever på en grunnleggende rakstør som passer vel. Her er vi på en særstøv. Tänker vi oss den marknaden som vi säljer och kravör till, så är det syndor i mest. Vi säljer bara i hela lax, till att det dömes sushi mest över och är tämligen gärna skära fisken själva och så skära det ut. Så har vi kunder som handelskjöter och hoteller som vi gör som skulle ha lagt. Det syndor i mest. Och gången är så väljer hon att vi vill gärna sälja till så nekt imisk slöga kunder som gör det och spjäga våan som nekt som tillbär. Politiker är fullständigt överdraktliga så tar på honom och får en fyra att vi inte gör det så att vi släpper sig till en marknad eller en annan marknad. Så tror jag att vi till 16 och 15 år är att minka till våan som nekt som tillbär och sälja alla möjliga ständer. Men skulder görs akkurs förnuftet till nästa tjärna så kunde det vara att syrfyr jag vill släppa sälja till så läka marknader som tillbär åtta föringar. Till dem så vidare vill jag att chilenare släppa nu att sälja till Kina åtta tolvmur. Här har vi då en tolvmur av 8%. Här har vi. Russland är det så att det är som teger. Men alltså, här vidare vill jag inte. Korea borde vi då ha frihandel. Vi är ju faktiskt rätt väl fyra i färgjort att det kommer till handelssamband och ätgångt. Norra har vår avgångar med Kina och Russland och det har vi inte. Men skulle du funnit på att göra något så kunde du röna här på ett. Men det här är så det som vi har röntat vinden är att mycket om risikoerna av marknaderna så det är så att vi inte behöver oss också snäck om att det är ta i 2008, ta hade vi
Jeg er fra ES på Dampvik, og i rikeste fall er du ikke en 30% hold i ES. Du sa kan også at høyre hvis du har 50% av søde i ES, at du har 30% hold. Så du vil være ferdig. Hentan strategien vi har spjæret seg uten ekme marknader, det har jo også haft til avlandingen av visse her at vi har kunnet korsen og snakke på til strategiene som vi har for å differensiere oss. Vi då differentierar på mellan enkelt på vi branding, right? Att öka virja av produkten. Och vi då kanske enkelt på att det här vi stora fisk, gott omdöme. Och så en produktstrategi. Den produktstrategin kan man enkelt på innehållet i fisken. Alltså högt innehåll av omega-3, högt innehåll av fisken. Eller när kanske vi tar enkelt på att vi har följare, så är det inte kallt och majs och allt det där. Det är fisk. Och att släppa från förra rövörna länkar med och utlåta en XCO2 så brukar jag tälta lokala rövörna som har lyckats väl är det här i mitten av tjänarsåkerna. Så tips och kört är att vi till de sista åren har mäckna att skapa en eka virja förska lax. Styggt för sejtjan så sa du att en rejstappen visar för att norrmänna finns ju för sju lax. Och just när blajstappen visar att vi ska vidare för vackra lax. Men det stipplega linjan viser så hvordan jeg kan eika prøvist vi til å finne i sørste åren i mot normen. Og du sørste at det 15-16 seitja ligger det om løy på en evra per kilo som vi får åren fra laks. Og Jørgen, 45.000 tons og en evra per kilo. Det er det som du eika, skjønner du? Det er en 500-600 millioner som vi klarer å få møyre inn av bottlinjene vi hisser her brandingsstrategiene. Vi har skapat morvi. Det här känns som att ta bottlen i östen. Vi tar kormon som vi har haft och vi tar virusökning och när vi tar kostnadsstöd som vi har haft virkällande. Så har vi faktiskt mäckna haft lägsta kostpris av alla följande. Och vi har en egen sölpris. Så hur lagsta kostpris, lagsta sölpris, ja det så är det inte galt. Älvinnan häver det sista åren, det finns ju större och större tutningar för att boskapna. Och ett av oss så ser jag det nu inte att hon tror åtta förs. Kvart utflottningen är väl inte älvinnan kvart var, det är blava stappaner. Men så kör jag fram till, och i Djurholm sa att så var det omkant om att vi har en miljard. Man kommer liksom upp mot miljarden och så datt han ner att det här tar i live. Nere 500 och 400 miljoner. Men så sista åren har det ju varit en fantastisk framgång. För utflottningen i ökten har stått upp mot 4 miljarder. Samtidigt så är parten av det samlade byrån av det första utflottningen om att 45% är sista 4 åren. Vinnan hefur, elvinnan hefur skapt öllinni virri og vaksin sjóttari en ærervinnir fyrir. Så kan man segja, er það negativt að elvinnan hefur svo stjórn tutning að það fyrir skap búskapnum? Altså, alternativ hefur vel verið að við ekki voksa svo negf som við það voksa. Og svo spurningin hín er svo að það voksa mörg, það þú ekki segja. Þessu sýstu fyrir ærinni er vöxtrin ekki því að mongdin er vögt. Mongdin er faktisk það í stæð nú. Så den ökningen i omsättningen som är särskilt vid 16-17 är särskilt till laxapröjsen när vi är särskilt över. I mye av 2016-17 är laxapröjsen lige om det är 2000 norska kronor. Arendt plattade lite om en av fjör till det här med gård. Så han är väldigt särskilt gård i sista 2 åren. Hvis vi tar gångerna till backafrost så är det således att det sista 6 åren till 8 åren så har vi 5-falda omsättningen. Fra 820 millioner opp til 3,8 milliarder. Samtidig som omsetningen er 5-falda år, så er bottenlinjen 6-falda. Over 224 millioner opp til 1,4 milliarder. Så man kan ikke anvende at det hever ved virak. Det som jeg nevnte om er at vi har megnet haft lagsta kostpris, lagsta sølepris, til så øyne resulterer vi til at hvis vi samarbeider bakkafrost vid hine børskras etter fredøyene som er i Oslobørs, så har vi
haft nekta besta urslit av öllum fjöðunum. Ikki bara eitt kvartal eller tvei kvartal, men öll kvartalene síðan 2011. Vi litja við einnum vinningi til dømsi 2016 meðal við varu uppa einar 28 kronir, meðan í norra liggur meðaltalið og ein 22 kronir, tölum sig einar 60 kronir betri. Og okkur var er það sinni minni og okkur var er sinni mæri. Det avhøyta virksomhet av elvinnene fyrir første samfunnlegi er bæði sjóan til at tevirinu som kom inn spiða seg rundt samfunnlegi. I 2016 så var 400 millioner goldnar lønnum, hennu þó sér bæra bakka fyrir oss, hinn í elvinnin hefði sjóan til æsne, nu har jeg bedt jeg på akkurat øl, så jeg kommer til rett. Og for akkurat vedkommende så øsene største parter av Tarmo Vøron og Tannasen som ble kjøpt der fra før på Veidar. Til monende uløver som ble kjørt der, og til å gjøre sånn rett og større ringvirkninger til anverskere, fyrdøkker og entreprenører og som slag. Så det Veidaner som vi tar med oss nå, som vi har gjort der, med landa i Svina her, landet. Og her har vi jo til hekken og støv, at det kommer til det maritime øke, så her har vi til forrige bære øyne ekkelige framkomne tjeneste med noe, og ekkelige framkomne folk innenfor det maritime øke. Så Erling hever tatt fire måneder vi kunne nyte godt av tøymon rundt om som han er oppe. Byggt sær i fyrstvinnet samfunnet i fyrrjon. Da vi tar oss om skatt, som høysene var nevnt her som et punkt, så det således at vi tar en skatteskipan høyre hvor vi partner vil betale 18% skatte. Så har vi en vinningsgodt skatt som 35% for føringer. Og jeg tror at tilbake for oss er åndkjør uleggere som har gjennom 20%. Så åndkjen som fær særstekna rabatt. I mye fyrir bakkafrost vera parstøyrar 6-22%. Det vil si at hvis vi rinta 100 millioner ut i vinningsbøyde, så fær 22 millioner i første landskassa. Så et omsetningsgjald, eller en omsetningsskatt, og det sværa akkurat til en morgbyrsgjald. Det vil råkna seg av mat, det vil råkna av sølbrysen da, på 4,5% av blottesølene som vil rinta. Det vil så rinta imot til viken at du ser laksen. Så laksabrusen 100 kroner, så det 4 kroner av sushi. Jeg brukte han. Og det har vi så gjort det at skatteren akkurat månede, så ikke sier 3 sushi to årene, 2016, 2016 og 2018, at nå tar ikke bare bakken for oss, inn i alle fall kommer så tre til, ja. Hvis vi tenker tølene her, så gjør vi det fra 2012-2015, så har vi bakket for oss rundt 68 millioner som har lagt. Og i 2016-2018 har vi bakket for oss rundt 1 milliard, 22 millioner, eller hvis vi bare får tenke likla til alt, så per starfalk, så er det 1,3 millioner per starfalk i skatt. Så det er jo tidlig følge. Dette kan settes oppe på en lenge med himmelske mater, men hvis vi tenker at vi tenker den samlede skatten som bakker oss rundt her i 2016, så sværer han faktisk til 80% av det skattskilde unntøkken til fredag. Så da man sier 18% kjennes, så er det forskjellig at det er som gjør det til som vi vil flytta til landskassan, sværer faktisk til 80% av det skattskilde unntøkken. Hvis vi ikke bortspur fra vinningsbudskatten og bare tenker partamlagsskatten og omsetningsskatten, så ligger vi faktisk ved en skatteprosent i bare 33%, sen for 18. Og til det som hakka fra Jørgens at høy, da er det da her om 20, det er 12% av Jørgen, til nå fra Hafos og Mikkelsen til det ligger om 33. Og her hører jeg på noen fellene som har haft til Asgåan, at sånn det, så ikke jeg vet at det kjeler godt, jeg vet nu tar jag gång gott, tackar ett eget tack som har vi samfällt någon. Och kända för att det är så god tändast när vi tar landet någon till
välfärd hennes när. Men vi talade att det är kyla gott att man omgår sig om man skulle och tjäna vid hävna för lej att man, hvis man vill gälla eka, att man lägger det av personskatten, alltså som är skattavn inte kunnat. Så det är så att man, hvis, man finner till att tälla man hellre vill ha en 18% och så lägger sig att det. Så det är så att 3% är alltid det rikaste som kan hända till tjäna vid laxapröjsen för nyra att lacka månande och träffa en tjänande ger på ett landtorspunkt. Då kan du riskera det att du först efter 100% skatt. Det kan du inte för att du ska leva vid. Och trolösen nu är att du ska ju lacka till att du ska bröja detta här. Det kan du ju tacka till mig. Så det är inte så. Så borardikt kipan nu tar vi ut är inte borardikt. Och borardikt är vuxen det kommer att tutsch och ärne. För att komma till ämne. Vi vet att ST har sett sig några mål för hur vi kan leva i dessa klotna höjden i framtiden. Och här är det sådana kampsmål som är sett. Och kampsmålen är att vi har vid östen ser här i färgen som är skilt som lagmannskrift och han är uppe i en faldarande och kommande igen där. Kör ett hemligt rött prat om honom. Och bakar fast här har vi så nu för helt jag kom till i sig kampsmålen nu i naturen. Vi gjorde det första rapporterna om några borördikt. Vi kallar för sånt löv. Så vi går ut i mars månad eller april månad och det går hemma hos en jokon, man kan lägga ner här. Kan vi då analysera åkra virksom i motlättar här. Och det är nöker vi i det här som vi talade att ha tydning mot åkra virksom och det har vi så hoknar ju på. Och i rapporten svärar vi så och lägger upp till 5 ökar som vi skulle ha fokus på för älvänna och för Backafrost. Och det är det vi att på som man ökar ska man förbättras. Jag anser hur gott man gör det så är det så att man ska förbättras. Och det har vi så östen ser vi i rapporten att det är flera östen när vi kan förbättra oss. Och så har vi då i rapporten att giva några lyfter om kvärt hur vi skulle förbättra oss. Och hur länge skulle vi dra komma i 2020 till döms. Och det är ojlövna som vi gör tacka till döds östen i hattfyrt och så där så att man som och förrän ska ge ojlövna fyra förbättras i döds. Men parter av det här östen är att vi skulle vi också östen om att hur så kunde vi lägga framtiden eller rattes och en borrare det kan hatt. Vi vill att göra framtiden störst om allt. Det är bäge fyra mycket om våran för livs. Östen fyra mycket om våran för sjuka. Men tar man för att göra det här så bröjtes av maten man framlägger på. Utlåtet blir större från smaltstövan. Tog också vid att en parster av tog i lösningen är att samla täbo, stäga för laddet och käkv. Gussus är här som i smaltstövan är lite tatt upp av sensitiva fyrer. Så tog jag vid att vittja ett biogasverk. Så lär sig att det här slammet som kommer ut från smaltstövan som lite tatt vid sensitiva rälfyrer. Att det här stäga fyra färg utav fjörd och dolka för att samla upp. Vi har rätt till orsko, fjärrhida, strejm, och så fast du östen och kultö som kommer för att ta böjen i färgen som har högt innehållt fosfor och tog som förs blandbundna och gör banklar. Omframt att vi löser omkvarstrobläggar för jälvvinna så löser vi östen omkvarstrobläggar för blandbundna. Här har man haft törrlösen när jag lägger det. Vi datlar sjön det östen och jag kan ylla vattland för det nästa fem åren från 2018 till 2020 att lösa en rikva av örund ökjum. Jag vill stå till att tjöken är galt det. Men i stotten kan man säga att vi ger ylla över bergen i havsbrun. Vi ger ylla över ett nytt kynböta arbete och en kynböta av lyfiska stöv, Skalavök. Vi brukar ena miljard till att ökja spötna smalton, vi har byggt ut. Här har vi byggt ut Sore, mitt landa, och östen äckan och anfyrre. Vi ger ullöver i mera älling, och vi ruxar vid östen om vi går upp någon häve. Då är att skulle vi alla mera i framtiden, så kunde vi inte bara öka om och göra på samma mat som häva kört. Vi drar nöjt att bröjta på kipanna. Då kommer vi östen sin tur in och alltså alla kipan var öliga av 2003, och hon är framvidsgav. Men vi vill nog nöjda att hitta synder på att det blir till att också lyssna på arbetet. Vi vill också synder på att han matar
att man ska äla laxen upp till om du tar mest sensitiv fyrin här så ska man inte äla den helt upp till fulla stöden jag tar med fyrin men kanske flytan om du tar döme då kan du säga sälaträ det är ett ökär som inte snäcker utskiftning det lyckar inte så väl fram där fischen helt upp till 6 kilo här då gör att botten kan bli skit. Tycker kan det vara skillnad gott att bruka det här ökär till att framlägga fischen bära kanske från 500 gram till 2 kilo så flytar fischen ut i tänkafjör eller kanske nälsjöfjör här som det höjra strejmor och även upp till 6 kilo. Det här blir inte till varandra här loka. Det är sådana ting som man så ösar med en hytja efter. Så också har vi ett ösning om kanske färdigt upp i häv. Men det är inte säkert att det är så skillnad att det ligger här mitt om vätsen i ötnarväxt. Och här med all loka om ösning snäckas till. Och här är vi i dialog vid myndlöggarna om. Och här är ett arbete som ska göras på ett tag med de alla någon starrstående och åka. Fyra kunder som inte har berättat med tid. Skulle vi växa med alldeles i färgen den nästa 20 åren så kommer vi inte bara göra mer av det samma än jag vet att vi är. Och det är ju kört i huxen med varandra alla åka. Det sista 5 åren har vi gjort ulöver 2,3 miljarder har vi kört ulöver de sista 5 åren. Det ser cirka sådär ut. Och för kvart kilo av laxen som vi tar allt de sista 5 åren har vi investerat med 2,5 kronor i ulöver med virkheten i färgen. De nästa 5 åren har vi det östning att investera om vi tar 2,5 kronor för kvart kilo som vi tar allt. För att skapa borördiga växter de nästa 20 åren. Och det som vi också till är att det ser här Uylunar skulle ha fokus av minka om lövfröjsliga hovan, veta kappingar före och skapa borådiga vöxter. Och det är faktiskt alla virkjöldna. Men det är öjliga dörst att skapa en vöxt. Det skulle röva några pengar till. Men hvis vi inte gör detta här, alltså det är bara så att vi vinner ditt höpe. Men hvis du inte finner vi och alla tyna männer det, det är inte som en statskvå, så fäller det alltid ut. Och då har vi bara två möjligheter, alltså antingen fäller vi till höjna, eller kommer vi att missa kampen först. Det är bara så stil. Vi sökte fyra åkom att jag ser att ölövnar skulle spelas runt om landet vid alla bitar av lövfiskarstöjna av sandöjna och det kommer dels av att sandöjnen är till öke här som man har haft fokus på att häva lövfiska öke och till här man har ett öke som skulle vara utan älning. Nu är så älning av sandsva men vi hade att sojan som väntar äster efter, alltså Skalavik hon är väl läggna fram vid kjolt om älning av sandsva. Så det har vi så just omrött vid Lansjöldagnan och Starrstånda och till dig samtidigt. Så det här handlar vidare om placering. Vi vill alltid att detta ska vara klart, Lufskastöjen ska vara klar i 2022. Ta något i Lufskastöjen och ta alla vidare att det här en kapacitet som är 80 miljoner och fiskallen kan aldrig klara i en 15 miljoner. Vi vill att vi ska ha månad till högre kapacitet så att vi öjsen kommer nökta törven till nästa år. Men det är inte bara åker dömer på en rullöver. Det är en biogasanläge som vi inte färre bytja. Det som la i korsen om det var att det skulle ha kapacitet på 4-3000 tons. Det har vi så valt att tvifalda. Det finns inte fyra åker när det först kommer så vill det komma månad till större mång till ett anläge. Så vi kommer faktiskt från början av att kunna täcka mig åter en 50 000 tons. Det är så berget från älvinne. Det är så, från älvinne är det så kan det vara slam från smålstövn, men östne, hvis det kjolde är fisk, det kan östne brukas. Och så är det mycket från vänden. Och så kan det vara annan lövfröjslut som kommer in. Och det här finns in i några reaktionstankar, här som metangas, kommer fram som vi har brukt till, eller biogas, det har vi brukt till att framlägga el
og hit er vel fra, fyrfra, og derfor så enda fjerrita nettet. Og ta mangten som stender her, skal falle til frei, til at man kommer fram til fjerrita til 800 sethus, og streim til 3800 sethus, hvis vi takkar fotlar er med. Og man kommer til minka CO2-utlate vi 22.000 tons. Så det venter positivt på flere måter. Ja, altså er det uiløver som jeg kan nevne kanskje i uiløverprogrammet snikker jeg snikker om småstøyer, og det snur seg om at kunne gjøre uiløver ut i åpne havet, at vi er klarer til alt det der, så det er at vi bare kunne få vokstår, og ta voksen skal ha bordartikker. Som noen tykker kan si at det er sånn tydninger vi ikke får åpne at vite om vi til fargen, og sånn det bare til politiske skipene, og med det förekar halta att vi skulle vi växa. Skulle vi ha en växt i halvet, eller skulle vi börja säga, vad ska hända med det här? Vi har det fått nu, vi skulle inte ha det här mer. Vill jag vill ha växt? Jag sa till fyra mig att vi skulle männa det föreska samfället och skapa plats för flera folk under färgen, så må vi ha växt ur budskapet. Vi måste skapa flera intöcker. Och var ska det komma från? Det kan också komma från halvet. Vi halta att det här blir väl till att skapa växter i halvet. Det kräver så att man har några karmar till det. Och vi halta ösning att vi är häppen i färgen att vara så lös vi att det ber till att ha en vinnor som kan skapa orördigan fortsatta växter från en vinnorgrön som passar väl in i hemsvalen som kommer att vara agentan och nekvar framöver. Så det är hur snäcka växter som man fyrir sig. Och jag halte att det är äckvilliga sannolikt att man kunde liv innanför en årliga växter som ligger mellan 3-8%. Och i norra var det att stjötnen hever en ambition, tar jag ett växtra dokument som säger att man i fjällvinna ska lära växter som ligger omar 5% i allvinna fram till 2020. Lidt jeg ved det med 3-5%, jamen så kommer vi ind og i 2028 er fremlagt 104.000 tons, mellem 104.000 tons og 145.000 tons. Og sådan ikke, så står der måneder til med 3-8%. Og skulle vi fremlagt sådan ikke være laks i fargen og måneder 145.000 tons, som det er røyde, så må vi huske røydinger ind. Så hvis vi tænker hatt fire, tror vi bære i ungfarven nogen og æres dem. Vi lytter som sagt om det 45.000 tons, og alt annet på om vi dyrer 3-8%, så ser vekstra kurvan cirka såldes ut i mångt. Og i stikken å si at økja vi fra 45 til 145, så vil det her vi dagsens prysen gjøre en utlodning som ligger om av 20 milliarder kroner, bare for alle. Men, fyrir at få enn denne vaksten orördiga, så är det öjliga tuttningar vi kan fokusera på att minka om den underflöjsel och veterinära våan. Och alla tyna att arbetet nu känns rätt. Det blir till så att man bara gör det samma som gör det ju är. Och till högre rätt att fyra ska hända vaksten, så är det att det nästa 5-6-7 årna nejer vi ulövån och på en mittel 8-20 miljarder kronor. Bara i utkört. Tryggar karmar, flöjhäntor, till det som vi skulle ha, så du vill ordna restkritiken.